Det är så att Battlefield 3 är faktiskt på Dreamhack. Patrik Bach, vad är det vi har fått se här idag? Idag låter vi folk spela en bana från Battlefield 3 som heter Operation Metro, som är en bana som utspelar sig i Paris. Och vi spelar Rush Mode, vilket gör att du spelar igenom flera sektioner av den här staden. Du börjar i en park, du kommer ner i en tunnelbana och sen slutar med att du kommer upp på gatorna i Paris för att avsluta hela striden. Det är mycket nya funktioner i Battlefield 3. Till exempel Mirror's Edge-inspirerade tekniken att man hoppar över föremål. Hur har folk använt sig av det här? Generellt sett så är det ett sätt att göra det smidigare för folk att röra sig runt överhuvudtaget i miljön. Det känns, man känner sig smidigare, man känner sig mer vig helt enkelt när man tar sig runt. Och som du säger, vi är inspirerade av våra egna spel där. Mirror's Edge har ju visat tidigare att det fungerar väldigt, väldigt bra när man gör det där rätt. Och generellt sett så har vi, märker vi i dagen när folk spelar att det var helt rätt beslut att stoppa in den här tekniken. Kan du berätta lite om det här samarbetet med Dreamhack som den här visningen innebär? Generellt sett så vill vi komma hit på Dreamhack för att visa upp spelet för en svensk blick. Och faktiskt första gången i världen visa upp det för vanliga konsumenter. För andra så vill vi också visa att vi stödjer den här typen av e-sportsevenemang som Dreamhack, och att Battlefield 3 och även DICE kommer att stödja Dreamhack framöver på det här sättet. Vad har ni sett på folk som har spelat? Hur har reaktionerna varit? Generellt sett är det extremt positivt. Jag har inte hört någonting negativt än så länge. Jag är väldigt, väldigt lycklig över det jag ser när folk är klara. De ser väldigt nöjda ut. Vad var det första du kände när du satte dig ner framför datorn och började spela Battlefield 3 här? Jäklar, vad läckert och coolt och stort och snyggt det var. Det var den första reaktionen. Sen så tänkte jag direkt att konkurrenterna ligger lite efter nu. Alltså. De får skärpa sig om de ska lyckas mäta sig mot det. Häftig känsla. Det smällde och det hände saker överallt. Och det var liksom ordentlig känsla fick man. Allting kan förstöras så att det flyger grejer överallt. Och det liksom, du vet, du känner dig aldrig säker och samtidigt känner du att ingen annan kan känna sig säker heller. Så att det funkar åt båda håll. Liksom. Vad var det som stod ut först i spelet? Vad var det som du tänkte på först? Det var det här med fysiken hos karaktären. Det var som en Mirror Age. Man kunde kolla ner, man såg fötterna. När man hoppade över, då såg man den här rörelsen att man verkligen hoppade över. Kartan vi fick spela, det var ju Metro Paris. Vad kan du säga om den? Den var riktigt grym. Den var varierande och riktigt grym grafik. Och man fick med den här röken och solen som man fick i ögonen. Det var fantastiskt. Välkommen till studion, Carl Magnus Troelsson. Developer General Manager för BF2 sedan alltså 10 år tillbaka i stort sett. Jag har ju varit med i studion ganska länge, men jag blev General Manager för studion sedan ungefär drygt 1 år tillbaka. Mm. Och så är du vd? Ja, för det svenska bolaget. Mm. Och du har varit med ända från början, hela serien eller? Nej, inte riktigt. Jag blev anställd på DICE 2001 och då jobbade jag faktiskt med ett par rallytitlar först. Just det, ni gjorde rally. Ja, Rally Sport Challenge. Precis. Nu vaknade den där gamla spelreven, vet du. Vad hände med den serien? Nej, det ska vi inte säga. Det är en helt annan historia. Kul att ni är på Dreamhack. För att när man gick på Dreamhack för ett par år sedan så var Battlefield 2 ganska stort här. Mm. Och man såg många klaner som reste hit och satt och lirade. Och sen försvann det lite i mellantiden. BC2 har inte varit så stort e-sportspel. Sådär. Men nu... Battlefield 3. Ja. Och här visar ni upp en alfa-version. Ja, det är ju pre-alfa, så att det är lite buggar här och där. Och så här. Men vi känner fortfarande att vi vill komma hit och visa upp det för att se, låta folk känna på spelet. Och lite grann både för att visa vad vi kan, men också få feedback från folk, vad de tycker om spelet. Och så. Apropå feedback här, Datsun skriver i chatten, ge mig BF3-understreck-apostrof. Det låter bra. Vi kämpar på. Alltså en svettig, uppgiven, förväntansfull liten figur med andra ord. Ja. I bakgrunden här så rullar lite bilder som ni visade på E3 där Patrik Bach satt och spelade den här, det var singleplayer-läget när man kör en tank in på en stor bana. Den banan finns även i multiplayer antar jag? Det finns versioner av ökenbanor också, absolut. Okej, stora banor. Absolut, med mycket fordon. Ja, just det. Och det som var intressant där, det var ju lite features man fick se av tanken bland annat. Att man kunde gå in i ett IR-läge. Just det.
Berätta lite om det där. Ja, tanken med det kommer av att på samma sätt som du kan customisera, specialisera din klass, alltså välja vapen och vilka unlocks du vill ha på, vilka sikten eller vilka olika saker du har på ditt vapen. Den idén går över till fordonen också. Så att när du väljer att spela ett fordon så kan du customisera det utifrån vad du har låst upp. Och det kan vara speciell optik som du sätter på eller secondary guns och liknande olika saker. Så att det kan du customisera den vägen också. Man kunde i det läget kalla ner lite stöd från AC-10-or som kom och bombade eller la en matta. Är det något som funkar i multiplayer? Nej, inte så. Vi har inga killstreaks på det sättet som en del andra spelare haft sen tidigare, utan vi fokuserar på mer att det är du som spelar med det vapnet eller den fordonet du sitter i. Så. Coolt. Men du menar alltså att precis som man kan skräddarsy sina klasser så kan man skräddarsy fordonen också? Mm. Till viss del. Ja. Ja, det är ju spännande. Mm. Vi har en fråga här också som återknyter lite till diskussionen som vi hade med Get Right igår. Han är ju Counter-Strike-stjärna och han tycker att Counter-Strike är på väg att dö ut. Mm. Så då är förstås frågan, vad har ni på DICE gjort för att se till att Battlefield 3 kommer att slå som e-sportspel och kanske ta över CS gamla trötta kronor? Jag vet inte om man kan direkt säga att ni kommer att ta just den, men... Ja, det är ju inget eget syfte i sig att försöka slå ut det spelet. Counter-Strike är ju grymt. Det är ett spel som vi konstant imponeras med, men många människor som fortfarande spelar det. Men jag skulle nu säga att en av de största grejerna vi gör när vi fokuserar, det är en anledning till varför vi är här. När vi tittar på hur vi bygger våra spel nu för tiden så ser vi väldigt mycket att vi säljer ju mer och mer kopior av våra spel, men det betyder inte att vi fokuserar mindre på det som är för the hardcore. Utan vi säger nu att det går från kärnan och utåt. Så vi vill börja med att komma hit, prata med folk, knyta rätt band, säga om det är rätt saker vi har implementerat feature-mässigt och är det rätt saker som de behöver ut för att kunna använda BF3 och spela e-sport. Mm. Om det inte är det, då måste vi se vad vi kan göra och fixa och sen konfirmera de sakerna som vi har som de håller med om att det är rätt. Men varför tror du att de tidigare Battlefield-spelen inte fortfarande spelas precis som Counter-Strike gör sedan 10 år? De tidigare spelen spelas ju fortfarande väldigt mycket men kanske inte så aktivt just på e-sport-scenen. Sådär. Jag skulle nog våga påstå att en sak som vi själva är lite missnöjda med, det var till exempel Bad Company 1 då, att vi inte fick ut det på PC. Jag skulle våga påstå att e-sportscenen är till största del på PC, i alla fall här i Europa. Sådär. Så det kan väl säkert ha spelat roll. Vi lyssnar även på feedbacken på vad folk tycker om Battlefield Bad Company 2 på PC. Vi var inte helt nöjda med det. Vi är stolta över vad vi gjort självklart, men vi tycker vi kunde ha tagit det ett steg längre. Som många nu har sett med BF3 här så fokuserar vi ju verkligen på PC från början och det är definitivt en anledning. Så ledplattformen är PC för Battlefield? Det skulle jag våga påstå. Ja. Så när du snackar om customization av fordon, det gäller ju kanske då även flyg och helikoptrar och sånt där, då tar man det ett steg längre egentligen från BC2, Bad Company 2. Mm. Det finns ju lite sådana features. Det kommer definitivt finnas mer saker att låsa upp och som du kan customisera med. Specifikt för vissa fordon då? Liksom. Ja, absolut. Ja, det är ju rätt läckert, alltså, kan jag tänka mig. Du är kvar i den där världen alltså? Ja, ja, absolut. Nissen undrar på chatten, hur ser ni på moddar till Battlefield-serien? Ja, moddar är... Först och främst kan jag börja med att säga att vi ser positivt på det. Vi har sett väldigt mycket positivt komma ut av moddarna tidigare. Alltså den aktiva communityn som är med och bygger. Men det kommer också med ganska stora problem. Vi har pratat mycket om att vi kommer ut med en ny motor nu, Frostbite 2 till exempel. Det är ganska tungt nu för tiden att bygga moddar i det. Vi ser ju det, hur mycket tid vi lägger ner. När vi är klara med BF3 kommer vi säkert ha lagt en 3 år på det. Ett exempel på att om man ska modda assets, du måste bygga destruction på dem och de här bitarna också. Så det är en utmaning. Man skulle kunna säga så här, i bästa världar absolut totalt mod support. Men det är inte helt lätt att göra. Vi har inte glömt det, det finns där fortfarande i baktanken, men vi får se vad vi kan göra. Man får inte glömma som sagt att Counter-Strike föddes ju som en modder, Half-Life och så vidare. Så. Frostbite 2-motorn, utvecklingen av Frostbite-motorn som jag märkte själv nu när jag har testat det här på dels här på Dreamhack men också under E3. Jesus man, alltså, det är ju sån här pixelnivå, alltså det är som fysik. Hur mycket fysik, är det fysik på allt som du kan skjuta sönder eller? Nej det är det inte, men det ska vara en upplevelse av att det är fysik på allting. Och det är inte bara fysik, det handlar ju om allting. Det är ljudet och det är partiklarna och det är de objekten som det verkligen är fysik på. Liksom. Det är en kombination av allting och det här är en av styrkorna i vad Battlefield är. Att vi har alltid jobbat med helheten i kriget, inte bara infanterifokus och inte bara destruction och göra det till en gimmick utan allting hänger ihop. Liksom. Men hur stora är multiplayer-kartorna för övrigt? Är de motsvarande som de var i det första eller är det snarare lite mer åt Bad Company-hållet? Kommer vi se att Ella Mine igen? Nej, inte just den banan, men storleken kan du säkert tänka dig. Alltså, vi har ju, nu på PC så tar vi tillbaka så vi har 64-spelarläget igen. Liksom, och det kräver ju större kartor definitivt. Liksom. För ni kommer ju ha flyg, alltså plan och så vidare, eller? Ja. The Return of Jets. Ja. Ja. Tanka i luften? Det har vi inte den featuren, men jag ska skriva ner den. Ja, härligt. Tack så mycket för att du kom hit och lycka till med fortsättningen. Ni släpper 27 oktober.
25 är det vi har sagt. Är det PC, 360, PC, alla samtidigt? Alla tre ska ut samtidigt. Okay. Så jag måste hem och jobba. Ja, lycka till. Tack så mycket för att du kom.